Välkommen till Vinbergs kyrka. Vi befinner oss utanför Falkenberg, mitt i Halland. Och här har vi Falkenbergs fantastiska nygotiska kyrka som stod färdig 1899. Och invigdes den 17 oktober av biskop Rode från Göteborg, högtidligen. Den här kyrkan är ritad av Adrian Pettersson, arkitekten i Göteborg, som så många andra nygotiska kyrkor här i Halland och på västkusten. Han var en av de stora kyrkoarkitekterna. Och det som är speciellt med Vinberg är att den har faktiskt i många stycken fått vara kvar precis så som den var. Och i de flesta fall så har man faktiskt gjort rent hus med all dekor. Så gjorde man till exempel i Örgryte kyrka i Göteborg. Och när man sen ville återskapa miljön, då fick man åka hit till Vinberg och titta hur gjorde man här. Med dekorationsmåleri och profiler på trälister och sådana där saker. Så här finns mycket av nygotikens essens att hämta. Ska vi gå in? Som ni ser så är det ett väldekorerat rum med de här vackra vinrankorna i valvbågen mot koret och de här imponerande sidoskeppen med sina läktare. Det är ett rikt och vackert rum. Och om vi vänder oss om här så får vi se den mörka och ståtliga orgen som stod färdig 1899. Det var två stycken unga orgelbyggare. Ja, inte så unga. De var nog i alla fall uppåt 40-årsåldern. Som byggde det här instrumentet. De hade kommit till Göteborg från lite olika håll. En hette Kasper Torssell och kom från Västergötland. Och en hette Erik Henrik Eriksson och kom från Värmland. Kasper var nog den som var mest tekniskt inriktad och som skötte firman mest. Och Eriksson var den som intonerade, som satte klangen i orglarna. De kom båda till Salomon Molander i Göteborg, den stora orgelbyggaren under det sena 1800-talet. Och det var så att Erikssons farbror Erik Gustav Eriksson hade kommit hit redan på Söderlings dagar, företrädaren till Molander, och tagit över firman tillsammans med Eriksson. Molander och Eriksson hette firman från 1874 till 1887, då farbrorn lämnade firman. Strax efteråt, 78, kom Eriksson till Göteborg, säkerligen rekommenderad av sin farbror, och började lära orgelbyggeri hos Molander. Efter några år så kom nog de här två herrarna att börja fundera på om de inte skulle ta och bilda eget. Molander var en traditionell herre och hade, jag tror inte att de riktigt kom fram i firman, för det fanns många andra som gjorde anspråk på att leda och styra firman på den tiden. Vi har Magnusson till exempel, vi har den unge Lundén från Göteborg. Men de här två tyckte nog också kanske att Molanders stil var lite konservativ och även det tekniska var lite konservativt. Molander byggde rent mekaniska orglar med slejflådor, som det heter, det gamla sättet att bygga. Men 1897 så slår de till och de får ett jobb. De ska bygga en orgel till Kristinehamns missionskyrka. Och den blir väldigt lyckad, alla är nöjda och firman är igång. Och redan 1899 så står den här orgeln klar. Och som jag sa, kyrkan invigdes den 17 oktober och då skriver Eriksson i sin dagbok att den 17 oktober invigdes Vinbergs kyrka. Orgeln hade endast fyra stämmor inne, ehuru starka, och fungerade till allas belåtenhet. Den borde väl ha blivit klar någon gång i november skulle jag gissa. På den tiden när orgeln stod ny så hade man placerat den andra manualen ganska långt bak i tornet.
Där stod också magasinsbälgen, en stor magasinsbälg av eget patent. Man hade kommit på en förbättring av magasinsbälgen. Det blev den så kallade Göteborgsbälgen. Man kan se i några andra Torssell & Eriksson-orglar. Det gjorde förstås att den här andra manualen klingade ut ganska dåligt i rummet. Och Eriksson skriver i dagboken att det där ska vi nog inte göra om. Det var inte så bra. Den blev för avlägsen och fjärran. Men sen var det så att 1964 så fick man ett krav på sig att det måste byggas en brandmur mellan torn och kyrkorum. Och då var man ju tvungen att flytta fram det här verket. Och då kom det sig så att mellan den här brandväggen och pedalen som står längst bak i orgen så fanns det en liten smutt där man fick in den här andra manualen. Och då fick den också en bra vägg bakom sig. Så satte man svälluckorna i den här nya väggen för nischen där andra manualen stod. Men verket hamnade ganska långt ner och svälluckorna satt ganska långt ner. Så fortfarande där var den väl svag. Man passade också på att flytta upp två av stämmorna i ett högre oktavläge. För man tyckte att man ville anpassa orgelns klang lite grann åt den nybarocka stilen och idén som fanns på den tiden. Och så mötte jag den här orgeln för ganska många år sedan. Och till slut fick jag se den restaurerad i början av 2000-talet. Och då flyttade man tillbaka stämmorna igen i andra manualen som de hade stått från början. Och tack och lov hade faktiskt orgelbyggarna på 60-talet låtit de gamla piporna stå. Så det var bara att ställa in dem igen. Då passade vi också på att höja upp verket in i nischen. Nästan en meter upp kom det. Och vi kompletterade svällluckorna uppe på toppen. Vi ska titta på det när vi kommer upp sen. Extra svällluckor. Och äntligen så kunde ljudet komma ut och balansera mot övriga orgen på ett fantastiskt sätt. Den här sagan med Torssell & Eriksson blev kort. De bildade firma 97. Men redan 1901 var det bekymmer. Det blev underskott i kassan. Jag tror de försökte bygga lite för bra. De ville konkurrera. Och de hade också satt upp sin verkstad nere i stan i Göteborg där det fanns elektricitet. På Kungsgatan låg verkstaden. De andra firmorna höll till i Majorna. Och där fanns ingen elektricitet på den tiden och då berättas det hur ibland Molanderfolket kom ner till stan för att såga upp någonting när man hade mycket att göra så kunde man låna Torssell & Erikssons fantastiska elektriska sågar. Men Torssell som skötte ekonomin berättade aldrig riktigt för Eriksson hur det stod till med firman och Eriksson tog ett stort lån av sin svärfar uppe i Värmland. Och ändå så gick firman i konkurs 1904. Och den stackars Eriksson blev mycket förbittrad på sin kompanjon. De gick skilda vägar. Torssell fortsatte lite för sig själv att bygga orglar. Och Eriksson flyttade upp till Gävle och fortsatte bygga orglar där också. Men han kom aldrig riktigt att bli den fantastiska intonatör som han var när han byggde Vinbergsorgeln. För det är ett stort artisteri, den intonation som han har presterat här. Och skiljer sig på många sätt från den molanderska idén. Och han har också, eller de valde också att bygga orgen med pneumatiska luftlådor, så kallade Roosevelt-lådor, efter en Roosevelt i USA, som kom på en ny form av väderlåda som blev vanlig i Sverige. Och till detta så har man en klassisk mekanisk traktur från spelbordet. Men nu tror jag måste gå upp och titta lite grann hur det ser ut där. Här ser ni orgens fantastiska spelbord. Det står som på en tron. Man sitter högt uppe och blickar ut över det här fantastiska neogotiska rummet. Om vi tittar närmare på spelbordet så ser vi också några detaljer som är för sin tid
lite extra lyxiga. Vi ser här en massa knappar. Varje knapp, här har ni registerandragen där man drar varje stämma. De här knapparna motsvarar andragen. Om jag till exempel drar den, där står rörflöjt 8, då kan jag koppla in den med att trycka på kombination 1. Då låter den. Då kan man förinställa flera kombinationer här och med en pedaltryckning snabbt aktivera nya klanger. Det finns också en speciell funktion här, en registersvällare. En pedal som aktiverar registren ett efter ett. Först den svagaste och så kommer alla i styrkeordning. Det är väl vanligast kanske på större orglar, men den här har ändå fått det och jag tror att de tyckte att det var en lite lyxig detalj. Jag vill också visa det vackra locket på orgen. Här har man alltså graverat in firmanamnet på glas. Och anledningen till att man hade glas i spelbordslocket är att elfenbenet gulnar i mörker. Och därför så vill man förvissa sig om att de hölls vita och vackra. Och då hade man den här glasskivan och det står graverat Torssell och Eriksson, Göteborg 1899. Och lite vackra ornament. Så som ni ser så är det ett instrument med höga ambitioner. Här ser ni rakt in i instrumentet. Till höger ser ni huvudverket med sin trumpet. Och till vänster ser ni den stora kraftfulla basunen. Om vi går upp här så kan vi också titta bort mot svällverket. Och då ser ni här de här svälluckorna. Där nere finns de gamla svälluckorna. De är ju helt dolda bakom basunen. Men den övre raden är nytillkomna vid den senaste restaureringen. För att klangen skulle kunna ta sig ut upp över övriga pipverket. Man ser också när man tittar på det här pipverket att lite grann har man gjort och lite grann har man köpt. Det var vanligt vid den här tiden. Man köpte färdiga pipor från tillverkare i Tyskland. Och det berättar också Eriksson i sin dagbok hur de börjar sin karriär med att åka ner till firma Laukhoff i Tyskland. Och etablerar en kontakt för framtiden. Så till exempel stråkstämmorna och flöjterna i den här orgen och rörverken är köpta. Medan principalerna har man gjort hemma i Göteborg. Här ser ni mekaniken som kommer fram till luftlådan. Och när man trycker på den här lilla vinkeln där så öppnas det en ventil. Som släpper in luft så att piporna kan få luft. Den här mekaniken i denna gamla 120-åriga dam, den rör sig lite. Och då behöver man ibland justera. Här ser ni en liten lädermutter som går att skruva fram och tillbaka. Och har den skruvat upp sig efter för många tangenttryckningar eller att träet har rört sig över årstider med luftfuktighet och temperatur och så, då kan mekaniken bli slapp. Och då ligger tangenterna nästan nere och då behöver man skruva, då behöver man spänna åt mekaniken en aning. Men tvärtom, när mekaniken stramar åt sig, ja, då börjar den ljuda av sig själv. För då blir den för tajt och då måste man lossa lite här. Och det här behöver man göra ungefär 2 gånger om året på den här orgen. Det tog oss inte mer än kanske 10-15 minuter att gå igenom de här. Så att det är ganska enkelt att se till att orgen får ett bra liv och fungerar väl. Jag kan också berätta att efter den senaste restaureringen så var det 3 pipor här, dessa 3 piporna, som hade fått någon form av materialutmattning. Så de hade börjat dala ner över övriga pipor. De hade vikt sig. Så att inför vårt besök här så plockades de här piporna loss. Och riktades upp så att de blev raka och stabila och återigen kan klinga som de ska och inte äventyra att de faller ner
i pipverket här. När man tittar här inne så ser man ju att egentligen finns det mycket plats. Hade man byggt så att basen hade varit ut mot sidorna istället, hade man haft gott om plats här i mitten att ställa andra manualen. Men jag tror att de ändå tänkte att de ville ha klangen lite avlägsen där bak. För att få det här eteriska, poetiska klangerna som ju fortfarande finns kvar. Så det var nog egentligen ett medvetet val som gick lite för långt i den här orgen. Men nu har vi ju kunnat rätta till det misstag som Eriksson själv påtalade. Och efter restaureringen här i början på 2000-talet så kan vi konstatera att orgen mår väl. Den är väldigt driftsäker och den höga kvalitet som förmodligen också ledde till firmans konkurs har ju visat sig ge ett stabilt och högkvalitativt instrument här som kommer att stå länge i Vinbergs kyrka. De här båda herrarna, Torssell och Eriksson, de samarbetade aldrig igen efter konkursen 1904. Men Eriksson fick ändå, jag kommer ner här, Eriksson fick ändå en ny karriär. Den mera berömda firman Åkerman och Lund behövde på 20-talet en ny verkmästare och chef. Och då gick han faktiskt in under några år och arbetade som chef för Åkerman och Lund. Vid sidan av att han själv byggde egna orglar också faktiskt. Han var också en poetisk man, Eriksson. Han skrev dikt. Och de här dikterna finns insprängda i den här dagboken som jag har i en kopia. Och där skriver han en kärleksdikt till sin fru när de har, eller till sin blivande fru när de har förlovat sig, och han väntar på henne där i Göteborg och hon sitter i Ölme i Värmland och längtar på sitt håll. Och så skriver han lite om sitt kall som orgelbyggare. Ty går jag under tempelvalv att bilda orgeltoner, skriver han. Han var också en mycket from man. Han var färgad av missionsväckelsen i slutet på 1800-talet. Och det står mycket anteckningar i dagboken om hur han har varit i bönhuset och lyssnat på någon känd predikant som han går och grubblar över vad han har sagt och funderar över detta. Han sjunger manskör, han spelar violin i strängmusiken i missionskyrkan och är mycket engagerad i detta. Så det var förmodligen en ganska konstnärlig vek själ, en försiktig man som tyvärr fick sig en knäck av den här konkursen och inte riktigt kunde resa sig från det. Men innan dess skapade han fantastiska instrument och här i Vinberg står den största bevarade och är underbar.